Det var en tidig morgon långt ut i den australiska ödemarken. En ung pojke skyndade sig för att svara på en nödsignal. Han rusade genom skogen, sprang runt stora träd och hoppade över stenar. På vägen träffade han på en sovande myrslok. Joey väckte sin taggiga vän. Skynda dig Nelson, faller ropa på oss! Nelson sprang efter honom och andra djur följde efter. Joey saktade in stegen för att ta en pinne och slå den mot en ihålig trädstam. Kom nu små ungar, skynda! Vombater, en släkting till Kängri, myrsloken och andra kom till och alla rusade om mot ljudet av nödsignalen. Till slut var de framme. Joey var den första att få syn på en känguru som blåste i en urholkad stam för att kalla på hjälp. Vem har de fångat nu då? Du känner inte henne Joey. Hon heter Mara Hope. Den stora julen är örnen. Var är hon? Hon är fångad där uppe i en fälla på berget. Du är den enda som kan nå henne. Jag ska få henne loss. Bra. Hoppa upp. Vi måste skynda oss. Joey klättrar upp på känguruns rygg och så rusar de iväg genom skogen. Snart var de framme vid foten av en stor klippa. Joey klev av och Falou pekade uppåt. Där högst upp på avsatsen. Var försiktig, lille vän. Joey började klättra upp för den branta klippan. En hand, sen den andra. En fot, sen den andra. Högre och högre, tills han bara kunde se Falou som en liten, liten prick där nere. Hon vinkade upp mot honom. Till slut var han uppe på avsatsen och fick se henne. Mara Hoot, det vackraste djuret han någonsin hade sett. Den enorma gyllene örnen var fångad i ett nät som var fastpålat i marken. Fågeln betraktade Joey misstänksamt när han tog ut en fällkniv. Sen skrek hon av rädsla när Joey började såga och skära igenom repen. Han försökte lugna henne. Lugn nu, lugn nu. Det är inte farligt. Stilla nu, det är bra. Mara Hoot kämpade emot allt eftersom Joey gick från rep till rep och skar igenom dem. Men vänta, jag är här för att hjälpa dig. Han skulle just skära av det sista repet då den skrämda örnen slog sig fri. Den enorma kraften från hennes vingar slog till Joey så att han ramlade baklänges över klippranten. Joey störtade mot marken. Han blundade av rädsla. Plötsligt kände han något som bromsade fallet. Kall luft slog mot hans ansikte och han lyftes högt i skyn. Mara Hoot hade fångat in honom och han flög nu på hennes rygg. Han var rädd för att ramla av och tog ett fast grepp i hennes fjädrar. Men när fågeln flög högre och högre förvandlades rädslan till glädje. Tillsammans flög de förbi klippan, rakt igenom en kraxande fågelflock och in i de regndränkta molnen. Högre! Woho! Plötsligt vände Mara Hoot och dök mot jorden och gled lätt fram över en skimrande flod. Joey fick åka ut med vattenytan innan örnen lyfte upp honom mot himlen igen. Sen tog Mara Hoot med honom till sitt hemliga bo. Med stor förundran sträckte Joey ut handen och rörde vid äggen. Vad varma de är. Ska de kläckas snart? Mara Hoot nickade ja. När hon såg hur försiktigt Joey rörde vid äggen och täckte över dem med kvistar gav hon honom en av sina gyllene fjädrar som en gåva. Sen tog hon med honom ner till skogsbrynet där de tog adjö. På hemvägen sträckte Joey ut armarna och låtsades flyga. Plötsligt upptäckte han en liten mus som var fången i en fälla. Hej lille vän, vad har hänt med dig? Åh nej, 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 nej. Ge dig upp, det är en fälla. Men försiktigt. Joey och musen ramlade ner en djup grop. När de föll utlöstes en larmsignal och snart kunde de höra mullret från en stor lastbil. En mans röst hördes. Ja, Johanna, vad har du fångat den här gången? En lingo, ett tjockt vildsvin eller en stor fin pojke? Joey tittade upp och såg en lång, höknäst man som stirrade ner på honom. Det var MacLeach. Och bredvid sig hade han sitt favoritdjur, en jättestor ödla. MacLeach skyllde genast ifrån sig. Bål här ute igen! Den dumma ödlan försöker jämkräva ner ekorrar ute. Fälla och tjuvskytte är olagligt. Fälla? Var har du fått en sån idé från pojk? Jag tror bestämt att du har varit nere i det där håret alldeles för länge. Men kom då, grabbatan. Vi ska få upp dig ur den där ödle hålan så kan du springa hem sen. MacLeach hjälpte Joey att komma upp. När pojken vände sig om fick MacLeach syn på den gyllene fjädern som satt fast i Joeys ryggsäck. Var fick du den här vackra fjädern från? Det var en present. Åh, vad trevligt. Vem fick du den av? Det är en
hemlighet. Det är ingen hemlighet, pojk. Ser du, jag har redan fått fadern. Nu så talar du bara om var mamman och de där små äggen finns. Nej! Joey ålade sig i ryggsäcken och sprang därifrån. Johanna, ta honom! Johanna sprang efter honom och fick Joey att stanna vid klippkanten. McLeach, han är fatten och stirrade ilsket på Joey. Du kommer med mig, pojk. Min mamma kallar ut skogvaktan. Oh nej, inte skogvaktan, snälla du. Vad ska jag göra? Min mamma får inte ta hit skogvaktan, snälla! Tjuvskytten kastade Joeys ryggsäck över klippkanten och ner i floden som myllrade av krokodiler. Min stackars lilla pojk har dödats av krokodilerna. Kom med. McLeach knuffade in Joey i en stor bur som satt fast bak på lastbilen. Den ombyggda bilen hade också en stor lyftkran bakom förarhytten. Men McLeach hade ingen aning om att han var iakttagen av musen som hade ramlat ner i gropen med Joey. Så snart som lastbilen hade kört iväg rusade han för att telegrafera den internationella räddningskåren Hjälpa, som är en musorganisation vars mål är att rädda alla i världen som råkar illa ut. Deras motto är: vi tvekar aldrig att göra det som är rätt. Långt borta från den australiska ödemarken, mitt i New York, i en elegant restaurang satt två av de mest respekterade hjälpagenterna som just avslutade sin middag. Restaurangen var belägen högst upp på en kandelaber som hängde. Man kunde höra klirret från kristallglasen och glada samtal från båda håll. Hela kvällen hade Bernard fumlat med en förlovningsring och hade mod för att fria till Bianca. Bernard stod just i begrepp att göra det när Bianca lyfte sitt glas och utbringade en skål. Till min kära Bernard och en underbar vänskap. Du har varit så tyst ikväll. Är det något som är fel? Nej, ja, egentligen så undrar jag... Ja, älskling. Ja, kära Bianca, om du kunde ursäkta mig ett ögonblick. Bernard hade petat hål på fickan och ringen hade ramlat ner på golvet. Han föll på knä och började krypa mot den. Men en kypare skyndade förbi och råkade sparka till ringen. Och medan Bernard kravlade vidare genom restaurangen rusade hovmästaren fram till Bianca med en lapp i handen. Pardonne-moi, mademoiselle Bianca. Jag har viktiga nyheter. Ja, François. Ni och Bernard är ombedda att acceptera ett farligt uppdrag i Australien. Bianca läste lappen om kidnappningen. François erbjöd sig att tala om det för Bernard. Nu hade Bernard hittat ringen och hade fullt upp att göra med att repetera sitt frieri och hörde därför knappt vad hovmästaren sa. Så Bernard rusade tillbaka till Biancas bord utan att ha förstått nyheten. Bernard, talade du med François? Ja, men det är något inom... Jag vet precis vad du tänker säga. François har redan talat om det. Gjorde han? Hur och det gör detsamma. Jag tycker det är en underbar idé. Gör du? Jag menar, vill du? Jag tror inte att det är frågan om att vilja. Det är ju en fråga om plikt. Plikt? Ja, jag tyckte väl inte... Ja, det är klart. Hur blir det nästa pingstdag? Himmel, nej! Vi måste handla omedelbart i natt. I natt? Bianca förde den mycket omtumlade Bernard till räddningskåren Hjälpas huvudkontor. Av en händelse råkade den ligga i källaren i samma byggnad. Bianca, det här kommer så plötsligt. Jag menar, behöver du inte åtminstone någon klänning eller något? Nej, bara för kakishorts och för kraftiga kängor. Kängor? Väl framme väntade Bernard att Bianca skulle tala om deras förlovning för de andra delegaterna. Han låg lite nervös när hon vände sig till församlingen. Delegater, vi har ett riktigt meddelande. Bernard och jag har bestämt att vi accepterar uppdraget i Australien. Australien? Åh, utmärkt! Nu måste ni flyga dit med detsamma. Det är lite småkallt där ute, men vi får inte låta sånt. Bernard var nära att svimma av chocken. Han förstod plötsligt att Bianca hade gått med på ett uppdrag i Australien och inte att gifta sig. Innan han hann tänka efter hade Bianca tagit med honom ut genom dörren och upp på byggnadens tak. Och det var snöstorm. Det var knappt att de kunde hitta skylten där det stod Albatross Airlines och den lilla skylten under som förklarade att det var en ny ägare som hette Wilbur. Och Wilbur var verkligen något obeskrivbart. När hjälpagenterna kom in i hangaren såg de en stor albatross som hoppade omkring och härmade sångaren i radio. Det var ett förfärligt liv. Joho! Herr Wilbur! Häng med på gudan!
hitta dig. Förlåt mig, men... Bernard, gör något. Han kan inte höra oss. Big time, big time. Bernard stängde av radion. Det verkade vara den enda lösningen. En fimpa musiken. Bianca log vänligt mot albatrossen. Förlåt att vi stör, men vi är från räddningskåren Hjälpa. Jag är fröken Bianca och fröken det här Bianca? Är min kompanjon. Den världsberömda? Ja, men det är inte sant. Min brorsa Orville har berättat allt om er. Åh, det är nära att ha... Får jag bara säga en chanty, senorita till er? Får jag? Vi vill chartra ett plan. Ja, men då har du kommit till rätta placet, brorsan. Välkommen till... Albatross är en god affär från här till där. Förstår ni då? Alltså en god affär, det är, alltså en lek med... Ja, det gör detsamma. Jag har lastvis med exotiska resmål, avlägsna platser, ska jag rädda sina för romantisk weekendavkoppling. Såväl som den bästa inrikesservicen. Vilket påminner mig, vad vill ni ha för någonting? Hur skulle det vara med en liten härlig mango-isdrink? Mycket, mycket, mycket gott, en smaksensation. Oj. Eller vad har jag här? En kokosnöt gavanektar. Den är kolsyrad, mycket gott. Jag har små parasoller, det var och en liten kokosgrej. Det är väldigt gulligt. Nej, det är viktigt att vi gör oss av genast. Ingenting alls? Wilbur, en vanlig sockerdricka du kanske? Vi måste flyga till Australien. Australien? Landet i botten på globen? Ja, det är en fantastisk idé. Så där kan jag skriva in er. Efter snösmältningen. Vet ni, mitten på juni skulle vara fint. Åh nej, vi måste ge oss av en natt. En natt? Lägg av, ni skojar med mig va? Har ni tittat ut? Det är dina självmordet. Åh nej, jag är rädd att din lilla semester får vänta lite. Vilka clowner va? Förstår du inte, en pojke behöver vår hjälp. Han är fara. Pojke? Du menar alltså en liten unge sorts pojke? Han blev kidnappad. Kidnappad? Åh, det är ju förskräckligt. Låsa in en liten unge. En unge ska vara fri. Fri att springa genom huset på lördagsmorgonen och... Fri och stoppa i sig kakor och mjölk och få de där små vita mustascherna, du vet, som näsan. Ingen ska beröva en unge friheten så länge som jag finns till. Ingen, hör ni det? Betyder det att du tar med oss? Storm eller inte, Albatross Airlines är till er tjänst. Innan de visste ordet av steg de ombord och satte sig i en sardinburk som var fastspänd på Wilburs rygg. Så snart alla var klara gav Wilbur sig ut i stormen. Kör hårt! Stopp! Nej! Jag glömde beräkna vinden! Okej, vi ska klara det! Jag får bara dyka lite längre än allt! Under vinden! Kör under! Nu gör vi det! Men det är kallt! Det är kallt om fötterna! Och glöm det! Nej! Det är halt! Dis! Vi är is! Håll in! Nu åker vi! Är det här ett non-stop-flyg till Australien? Ja, inte precis, nej. Jag kan definitivt säga nej. Vid samma tid, men på andra sidan jordklot, satt Joey fortfarande fångad i buren på McLeach lastbil. Han fick tag i en järnstång och slog hårt mot burens sidor. Släpp ut mig härifrån! Släpp mig! Du kan inte göra så här! Hjälp! Hjälp! Framme i förarhytten knäppte McLeach på sin mikrofon och högtalarsystem. Nu tar vi dina lugna lite. Jag glömde tala om för dig att här ute så måste du vara tyst! Eller så kanske skogvaktaren hör dig. Så sätt dig och koppla av och njut av utsikten. Det finns ingenting annat än övergivna och pargruvor så långt ögat når. Och rakt fram, hem ljuva. Hemma hos mig, där sätter jag djuren i bur. Jag trotsar förbud, då jag tar deras hud. För just sån är min glada natur. Allihopa, hemma hos mig. McLeach avslutade sin grymma lilla sång och åkte in i sitt underjordiska gömställe. Joey undrade om någon någonsin skulle hitta honom i ett sånt avlägset otäckt ställe. Han kunde ju inte veta att två små möss och en albatross var på väg och hade åkt snålskjuts med en jumbojet till Australien, men nu flög för egen maskin till ödemarken. Och de tänkte inte ge sig förrän de hade hittat honom. Men först måste Wilbur landa säkert. Han kontaktade Jake som var flygledare på platsen. Tornet Magwap,
Tornet Magwob, det här är Albatross 1-3 som begär tillstånd att landa. Klart slut. Albatross? På se. Fint hjärtsmygg, lärka, vassa, nymf, papagoja, kockaburra, papagoa, kockadua, albatross, det är en jumbo! Negativt, 1-3, vänd tillbaks. Landningsbanan är inte lång nog för en stor fågel. Inte lång nog. Hörru kompis, jag kan landa den här på en femåring. Bärna såg förskräckt på när albatrossen flög runt tornet. Om inte landningsbanan är lång nog så... Hörru, man får inte låta de där ranarsnubbarna tro att de är någonting. Jag fixar det här. Än en gång, brorsan lilla, banan är för kort. Och än en gång, brorsan, jag kommer in för landning. Korkade jänkare, fort Sparky, vi måste hitta ett sätt att förlänga banan. Jake och hans kollega, en fluga som heter Sparky, såg Wilbur flyga mot dem. Han var på väg att landa på det heta plåttaket på en byggnad vid sidan om som fick tjäna som landningsbana. Bernard och Bianca höll i hårt när Wilbur studsade av plåttaket ner på parasollen som stod vid sidan om för att sen komma upp på banan igen. Jake riggade snabbt upp en draglina och lyckades bromsa dem. Kom inte sen och tala om för mig att den här banan är för kort! Wilbur räckte fram den elastiska draglinan till den uttröttade flygledaren. Håll i här, kompis! Han släppte den spända lidan och Jake flög genom luften. Den där killen borde vinklippas. Han skyndade sig tillbaka för att ta emot de nyanlända. Er kapten tackar er för att ni anlitat Albatross Airlines. Var vänlig, kom ihåg handbagaget. Galna jänkare. Jake hade plötsligt fått syn på den vackra Bianca. Då hon steg ner på flygplanstrappan skyndade han sig fram för att hjälpa henne. Han la inte ens märke till Bernard som kämpade under en hög med väskor. Välkommen till Australien, fru. Jag heter Jake. Om det finns något jag kan göra för att förgylla er vistelse, så tveka inte att be mig om det. Åh, så snällt. Tillåt mig att ta väskan. Jag har en massa väskor här. Här, låt mig ta hand om de där väskorna, kompis. Det ingår i den vänliga servicen här som Albatross. Jätteont. Wilbur, hur gick det? Var inte orolig, frun, det här fixar jag. Sparky, du kollar tornet. Vi måste få den där fågeln till sjukhuset. Jag kan inte böja mig, jag kan inte sträcka mig. Ta väskorna, ta väskorna. Jake hjälpte Wilbur till mussjukhuset, som hade installerat sin gammal övergiven militärambulans. Wilbur var så stor att han måste hissas ner i ambulansen genom taket. Musöverläkaren och sjuksköterskorna gnuggade händerna förhoppningsfullt, eftersom albatrossen var en mycket intressant fall. Vad gör ni? Vänta! Vad? Vänta lite! Lägg av, sluta! Wilbur, var inte orolig! Vi kommer tillbaka så fort vi har hittat pojken! Vänta! Nej, vänta lite, vänta! Lämna mig inte här, snälla! Jag känner mig mycket bättre nu. Jag är klar att kolla in stränderna här. Jag kan till och med dansa mambo. Åh, min rygg! Doktorn, han kommer väl att bli bra? Så, lilla vän. Var modig nu. De kommer alla in kvidande, men lämnar oss med ett leende. Jag tar hand om allting. Tjass, iväg nu! När Bernard och Bianca hade gått, tittade Wilbur nervöst på läkaren. Skynda er, mina damer. Vi har en krumfågel i vår vård. Rör på påkarna nu, skynda så jag... Gör hon, doktorn? Min kära pojke, inte dugg. Skjut ut bakrushenan! Nej, vänta! Sjuksköterskorna använde en slangbälla för att fira av en käpp. Den gled fint in under Wilburs rygg och tjänade som en stödskena. Jag blev ett spetsad! Jag har redan måste hoppa över teet, herr Albatross. Tvinga mig nu titta till drastiska åtgärder. Ni måste koppla av! Koppla av? Jag har aldrig varit mer avkopplad i mitt liv! Om jag var mer avkopplad så skulle jag vara död! Jag är inte övertygad! 60 milligram! 60 milligram? En jävla skanda! Ni kan inte göra så här mot mig! Jag är en amerikansk medborgare, ja! Medan Wilbur hade problem inne på sjukhuset stod Bernard utanför och försökte läsa en karta över ödemarken. Jake lutade sig mot ett klippblock och höll ett öga på stadsmössen, särskilt Bianca. Så, nu måste vi bara lista ut hur man kommer dit. Ja, så ni och er man är här på en liten australisk utflykt. Nej, vi är inte gifta. Faktum är, vi är här på ett topphemligt uppdrag. Mycket hyschisch. Åh, ni ska rädda ungen som har klitsch tog till fånga. Ja, det är riktigt. Hur kunde ni veta det? Snart kommer ni förstå varför det är svårt att hålla något hemligt här ute, fröken. Så,
Vilken väg tar ni? Självmordsspåret genom Ardrömspasset eller genvägen över Satans rygg? Självmordsspåret? Bra val! Fler ormar, en mindre kvicksand. Och när ni har klarat blodormsån, då är det fritt fram, det vill säga tills döda dingopasset. Vänta lite. Jag ser inte inget av det där på kartan. Ja, den där är ganska värdelös här ute. Vad ni behöver, det är någon som känner terrängen. Herr Jake, vill ni guida oss? Till er tjänst, här. Håll med i armen, fröken Bianca. Det blir en farofylld väg. Ja, jag kommer ihåg den gången, fröken Bianca. Det var bara jag och 400... Han kan inte ens vika en karta. Bernard såg bister ut. Han var lite svartsjuk på Jakes uppförande gentemot Bianca. Han hade fortfarande förlovningsringen i fickan och han fingrade lite på den där han gick bakom dem. Han hörde knappt på alla Jakes fantastiska historier om vad man kunde råka ut för i ödemarken. Och när Jake lyckades övertyga en flygande ekorre att ta med dem som passagerare satt Jake där framme med Bianca. Bernard klängde sig fast vid svansen. Då de hade färdats en stund vände sig Jake om mot Bernard. Det enda sättet att resa på. Eller vad säger du, Bernie? Ja, så att det är lite gropigt här bak. Spänn åt säkerhetsbältena nu. Vi går strax in för landning. Vänta lite! Inte! Ekorren svängde med svansen så att Bernard flög i en båg rakt in i några törnbuskar. Men Bianca och Jake klev ner utan problem. Under tiden hade Joey råkat illa ut hos McLeach. Mannen hade bundit ihop Joeys händer och tagit med honom in till sig. Där fick Joey sitta framför en stor karta medan McLeach vässade några knivar. Varje gång han frågade Joey något så kastade han en sylvass kniv på kartan bakom honom. Ja, pojk, får se om vi kan göra något för att fräscha upp ditt gaggiga gamla minne. Är hon på Satans rygg eller Mardrömspasset? Vad tror du, Anna? Ödland skrattade elakt och bet av ett kex. McLeach kastade en kniv till denna gång ovanför Joeys huvud. Ja, det är rätt. Precis just där mitt på krokodilfallen! Bränns det nu? Kommer inte ihåg, sa jag ju! Förstår du inte att en fågel av den storleken är värd en förmögenhet? Jag delar pengarna med dig, hälften var. Du kan inte få ett bättre erbjudande, pojk. Du kommer inte ha några pengar när skogvaktarna får tag i dig. McLeach tog tag i Joeys krage och sparkade undan Johanna. Jake, Bernard och Bianca hade lång väg kvar till McLeachs ställe. Jake hade lämnat dem ensamma en liten stund för att leta efter ett transportmedel. Bianca hjälpte Bernard att få bort en massa taggiga kardborrar från pälsen. De satt vid en damm där allt var lugnt och skönt. Jake har varit borta rätt länge. Kanske borde jag gå och leta efter honom. Var inte orolig för Jake. Han klarar sig. Ja, jag märkte det. Jag är säker på att han är här när som helst. Bernard tittade på Bianca och han tyckte att hon var så vacker i det fina ljuset som reflekterades från dammen. Med förlovningsringen i handen bestämde han sig för att försöka igen. Vet du, nu när vi är ensamma så är det något jag vill att be dig om. Ja, vad är det? Jo, det är så här. Kära Bianca, jag skulle vara mycket hedrad om... Se upp! Bernard vände sig snabbt om och såg en jättestor pytonorm som just tänkte hugga till. Innan Bernard fick tag i Bianca hade Jake knuffat undan honom så han föll i vattnet. Men han kom upp till ytan precis när Jake kastade lasson mot ormen, fångade in den och stirrade den stint i ögonen. Hör nu! Vi har lång väg att färdas och du ska ta med oss dit. Och du ställer inte till med något bråk för det. Förstått? Ormen nickade lydigt och Jake hjälpte Bianca att sätta sig på ormens huvud. De är helt ofarliga efter att man stirrat dem i ögonen och visat vem som är chef. Inte sant, kompis? Marsch iväg. Det är bra nu, Bernard. Jake har allting under kontroll. Ja, jag märkte det. Bernard klev på för att än en gång sitta längst bak vid stjärten. Ja, det är så här, fröken Bianca, om sanningen ska fram så har jag varit en riktig dingobrottare. Ja, jag minns den gången, då var bara jag och 300 sådana här livsfarliga missätande ding. Under tiden hade McLeach satt Joey i en bur nere i en mörk källare. Du
får en natt här nere för att tänka över saken. Men imorgon så är det slut med farbror Snäll. Jag säger aldrig om film! Aldrig! Aldrig! Joey vände sig snabbt om och stod ansikte mot ansikte med en liten grön ödla. Nej, vi säger det aldrig! Du får dra dig ur oss! Nej, var kom du ifrån? Öknen. När Joey hade vant sig vid mörkret kunde han se att det fanns andra fångar där inne. Kedjad vid väggen var en känguru och en koalabjörn. Ett litet runt pungdjur synade Joey närgånget. Nämen, tänka sig. Ser ut som en klitsch har börjat fånga sin egen sort. Det finns inget hopp för någon av oss nu. Inget hopp? Inget hopp? Men det måste finnas en väg ut. Det finns det minsann. Finns det? Absolut. Krebs pekade ut djuren en och en. Allt ifrån kängurun Ed till näbbdjuret Polly. Han stannade till sist vid Frank, den lilla ödlan. Du går som en plånbok. Du går som ett skärp. Och vår käre Frank... Nej, jag vill inte höra Frank på... Frank går som... Jag kan inte höra dig! En valp med Matilda! Billeboy! En börs... Nej! Eller en fin damväska. Jag vill inte bli en väska. Snälla, låt dem inte göra. Var inte rädd, vi ska ut härifrån. Ska vi? Ja, om vi slår våra kloka huvud nu så kommer vi på någonting. Ja, någonting. Frank skrynklar ihop ansiktet i sin tänker väldigt mycket min. Vad är det med dig, Frank? Nu är det dags igen. Något lugnt, kompis, så du inte gör det illa igen. Ja, det är... Allt vi behöver göra är att ta nycklarna. Var det bara det? Ja, men då kan vi ju börja packa väskorna. Men vänta, han har rätt. Om vi kunde få tag på de där långa träbitarna. Joey hade lagt märke till att lite skräp låg utslängt på golvet. Tillsammans lyckades de få ihop en trästav med en krok i ena änden. Försiktigt försökte de få ner nycklarna som hängde på väggen. Men första gången de försökte misslyckades det. Det är okej. Försök igen. Ja. Försiktigt nu. Ja. Nej. Kan inte någon få tyst på hon? Vi klarar det! Du har den! De förde ett sånt liv att Johanna, McLeach jätteödla, kom instörtande genom en lucka i dörren. Hon tog tag i trästaven med nycklarna och slängde den i golvet så att den bröts av. Sen hängde hon tillbaka nycklarna på plats och svassade ut. Nu visste de att Johanna var precis utanför dörren. Joey och de andra tittade moloket på varandra. Än en gång tog Frank på sig sin tänker väldigt mycket min. Jag vet! Jag tar bara skäcken och petar upp låset med den så här. Åh, Frank, lägg av. Nej, ni kommer bara att tacka mig när ni blir fria. Titta. Jag sätter bara en skärten så här och vrider om så här. Bara ett kvarts fram till vänster. Och sen och skjuter in den lite längre. Det är en fråga om tajming, ser ni. Man skjuter in en bit och drar tillbaka lite grann. Medan Frank försökte peta upp låset på sin bur fortsatte Jake, Bernard och Bianca sin resa. Men nu på några självlysande skalbaggar. Och de kom allt närmare McLeach gömställe. Det tog kanske lång tid för mössen, men de skulle aldrig ge upp. Under tiden förberedde man Wilbers ryggoperation på mussjukhuset. Men man var tvungen att binda honom för att få honom att ligga still. Är vi klara, syster? Klara, doktor. All right, mina damer. Rappa på. Låt mig få se här. Pinjong! Åh nej, vad nu? Ryggradsstrekulatorn. Åh, sånt gör ont. Åderlåtaren. Mamma! Den är fastrostad. Jag skulle inte drömma om att använda ett sånt instrument. Får jag den epidermiska vävnadssprängaren? Den epidermiska vadå? Nej.
När Wilbur såg det sista instrumentet lyckades han frigöra sig från sina band och hoppade ner från operationsbordet. Han sprang allt han orkade med bandagen och sjukhuspersonalen i hälarna. Herr Albatross, vi har inte opererat ännu. Och då måste det allt få tag på mig först. Herr Albatross, snälla. Kawabanga! Wilbur hakade på käppen på en lina och gled nerför. Han rusade mot ett fönster och var nästan ute när några av sjukhusets muspersonal tog tag i hans ben och drog honom hårt. Au! Snälla ni, gör inte så här. En ryggrad behöver en... Au! Kärleksfölj! Bort! Mössen drog så hårt att Wilbur kom tillbaka med ett plopp och fick doktorn under sig. Plötsligt stod Wilbur upp och log. Min rygg? Jag kan, det funkar! Jag är botad! Min rygg! Oroa er inte, småmöss! Här kommer det flottaste flyget med simhud mellan tårna! Hemma hos Joey hade hans stackars mor just fått tillbaka hans ryggsäck. Man meddelar också i radion om det tragiska försvinnandet. Polismyndigheten i Magwampan har avbrutit sökandet efter den försvunna pojken. Man har hittat hans ryggsäck i närhet. Alla polisen tror att pojken är ännu ett offer för krokodilöverfall. McLeach hörde också på samma nyheter. Han lutade sig tillbaka, satte upp fötterna och log förnöjt. Man varnar den pojken. Du trodde du var klyftig, va? Vem var klyftigast då? Vem var klyftiga? Måste få den här grabben att prata. Jag är hungrig. Kan inte tänka på en tom mage. Jag måste ha protein. Jag måste ha ägg. Han sträckte sig efter en verktygslåda där han förvarade ägg. Han pratade högt för sig själv. Alla har ju sitt pris. Allt du behöver göra är att erbjuda honom vad han vill ha. Och sen inte ge honom det. Tog du ett av mina ägg? McLeach blängde på Johanna när han upptäckte att ett av äggen saknades. Ödlan skakade på huvudet och log oskuldsfullt. Men varje gång McLeach vände ryggen till stal hon ett ägg. McLeach fortsatte att smälla igen locket, men han lyckades aldrig fånga Johanna på bar gärning. Han fortsatte att tala för sig själv. Pojken har örnen. Jag vill ha örnen. Pojken ger mig inte örnen. Om jag bara kunde hitta pojkens svaga punkt så kunde jag få honom att tala om var örnen finns. Men pojken har bara en svag punkt och det är örnen. Kanske om jag satte honom i en jättemysstack skulle han lätta lite och sen... Har jag honom! Fast på var jag är i nu, va? Vem tror att du lurar ditt dumma kräk? Mitt järnkontor är dubbelt så stort som ditt! Gärna! Johanna, jag ger dig näbbdjurägg, jag ger dig ormägg, jag ska till och med ge dig örnägg, men jag vill att du håller dig borta från mina örnägg. Där har vi det. Det är pojkens svaga punkt. Under tiden som McLeach hade smitt sina planer hade Joey och djuren somnat i sina burar. De var alldeles utmattade. Frank lutade sig mot sin bur, nästan som i trans, men fortsatte envist att försöka få upp låset med sin skärp. Plötsligt gick låset upp. Grinden svängde tyst utåt, men Frank var för trött för att fatta. Han sparkade till grinden bakom sig. Jag ger upp, ja! Det är ute med oss! Hörrni, titta! Krebs! Frank är ute! Frank, du är fri! Jag är fri. Dörrsmällen hade väckt Ed och de andra. Alla stirrade åt Franks håll. Den glada ödlan började springa runt i cirklar. Jag är fri! Jag är fri! Jag är fri! Jag är fri! Fri! Att han är fast i någon fem minuter. Jag är fri! Lugna dig, lilla vän! Jag gjorde det, va? Se på mig! Jag är fri! Frank, ta nycklarna! Jag måste hämta nycklarna! Frank stack in huvudet i Joeys bur. Men när han försökte dra tillbaka det fastnade han i gallret. Jag sitter fast! Shh, Frank, tyst!
tyst, gapals. Det är lugnt. Jag ska få det loss. Så där ja. Fri nycklarna. Ja, nycklarna. Nej, når de inte. Fort, hämta något att stå på. Ja, stå på. Låt oss stå på. Vilken rysare. Frank fick syn på en låda och en plywoodskiva. Han sprang och satte den tunna skivan under nycklarna. Frank! Ha? Använd lådan! Klättra upp på lådan! Det är klart, lådan! Klättra upp på lådan! Frank fick ner nycklarna från spiken, men tappade dem lika fort. Alla tittade ängsligt mot dörren och luckan som Johanna använde. Och mycket riktigt, hon kom ilande genom den och sittade in sig på Frank. Jakten hade börjat. Jätteödlan var hack i hel på den lilla ödlan. Och Joey och de andra kunde bara titta på för sina burar utan att kunna hjälpa till. Alla skrek åt Frank att ge dem nycklarna. Men han kunde bara tänka på att han måste hinna undan Johanna. Frank hoppade ner en hög med gamla lådor. Johanna följde efter. Och när hon kom fram red Frank på Johannas rygg som om hon vore en häst och nyckelringen var Betsel. Det blev en riktig rodeo. Rid honom fram! Johanna slog bakut så att Frank seglade genom luften men använde sin stora halshud som fallskärm. När han landade sprang han tillbaka till sin bur men tappade nycklarna och klängde sig fast vid gallret i förtvivlan. Släpp in mig! Frank vände sig om och såg Johanna komma närmare. Han sprang iväg igen med Johanna hack i hel. De jagade runt i källaren och Joey lyckades rafsa åt sig nycklarna genom gallret när de sprang förbi. Han låste upp sin bur just som lille Frank kilar upp för ett gevär på andra sidan källaren. Johanna krafsade på avtryckan men den gick inte av förrän Frank hade hoppat ner och geväret föll till golvet. Smällen skrämde Johanna så att hon ramlade baklänges. Joey försökte förgäves att hitta de rätta nycklarna för att kunna frigöra de andra djuren. Plötsligt kände han en tung hand på sin axel. Överraskning! Om jag inte visste bättre skulle jag kunna tro att du inte trivs här! Släpp mig! McLeish tog med sig Joey men fick syn på Frank utanför sin bur. Ödland sprang snabbt in och låste grinden utifrån. Det var bättre. Kommer du, pojk? Säg adjö till dina små vänner. För det är sista gången du får se dem. Jake, Bernard och Bianca hade nu äntligen hunnit fram till McLeach gömställe. De stod precis utanför och stirrade på den stora, tunga ståldörren. Det finns ingen tid att förlora. Vi måste försöka komma in. Här, Bianca. Vi måste börja gräva. Är det någon som har försökt med sesam öppna dig? Ah! Åh, det funkar! Till hans stora förvåning började dörren svänga och lämnade en glipa ner till. Mössen kunde titta in över kanten. Ge väg härifrån! Gå nu! Stick! Titta, Bernard! Det är pojken! Och McLeach! De tre små mössen såg på när McLeach kastade Joeys kniv till honom. Det är slut nu, pojk. Din fågel är död. Någon sköt henne. Sköt henne! Pigg! Upp i himlen! Bang! Nej! Vad menar du med nej? Kallar du mig lögnare? Jag hörde det på radion i morse. Och hon kunde ha varit min om det inte hade varit för dig. Så ge det av härifrån innan jag ändrar mig. Okej, stick! Uppifrån dörrkanten vände Bernard sig till Jake. Varför släpper han honom? Måste vara en fint. Joey försökte damma av sig. McLeach låg i mjugg åt Johanna. Det var väl synd på de där äggen, Johanna. De klarar sig aldrig utan morsan. Det är de starka som överlever. Joey började springa mot ödemarken. Bingo. McLeach visste att Joey hade hört vartenda ord och att pojken genast skulle söka efter örnästet. McLeach skyndade sig till fångstbilen och hoppade in i förarsätet och körde ut. Jake vinkade fram de andra. Jag vet inte vart han tänker ta vägen, men han får inte komma undan. Skynda er på nu. Fort, Bernard. Nu! De hoppade ner på lastbilen just som den körde förbi. Det var nära att Bernard och Bianca missade, men Jake drog upp dem. McLeach hade fullt upp med att följa Joey med kikaren, så han märkte inte de små fripassagerarna. Fångstbilen guppade på och höll avståndet så att Joey inte kunde höra motorn. Bilen kom fram till klippavsatsen precis som Joey hade börjat klättra ner för stupet. Jake, Bernard och Bianca skyndade sig att följa efter honom.
När de hade hunnit fram till urnboet såg de en mycket ledsen liten pojke som försökte täcka över äggen med kvistar. Joey? Va? Vem är du? Och det finns ingen tid att förklara. Du är i stor fara. Malahot! Det är inte sant! Och Joey! Joey! Vänta! Hon lever! Snälla Joey, du måste höra på! Just det! McLeach är där uppe på toppen! Joey vände sig om och såg fångstbilen. Plötsligt såg han Marahot som flög i cirklar där uppe och kom allt närmare boet. Marahot! Nej! Vänd tillbaka! Håll dig borta! Det är en fälla! Örnen förstod inte Joeys varning. Plötsligt hörde man ett skott och ett nät som var fastsatt vid lastbilslyftkranen sköts upp i luften. Det fångade Marahot i luften. McLeach lyfte armarna i en segergest när han såg sitt byte. Jag har henne! Jag har henne! Såg du det där? Ett perfekt skott! Perfekt skott! Hon är min! Bara min! Nej! Det stora byltet med Marahot drogs in mot klippan och Joey slängdes ut mot det. De hade lyckats hitta pojken, men skulle nu kanske förlora honom för alltid. Med lasson fångade Jake in nätet och gav den andra repena till Bernard och Bianca. Håll i hårt ni två, vi ska ut och åka! Bianca! Bernard! Bianca fick tag i repet men Bernard missade. Nätet lyftes och Bernard blev kvar på klippavsatsen. McLeach skrek där ovanifrån ursinnig att Joey hade lyckats klänga sig fast vid nätet. Den där stökiga ungen, jag ska göra mig av med honom en gång för alla! Joey, håll dig stilla! Jake använde repet för att binda fast Joey ordentligt vid nätet. När byltet hade hissats högst upp på klippan släppte McLeach ner i den stora buren på flaket. Han hann aldrig se mössen som råkade följa med. Han brydde sig bara om den dyrbara örnen. Johanna och McLeach triumferade. Där är hon, Johanna. Titta bara. Har du sett oss så stor? Världens mest sällsynta fågel. Den fågeln ska göra mig rik. Snuskigt rik. Jag har fått vad jag vill ha. Ja? Vad vill Johanna ha? Vill du vara säker på att den fågeln förblir sällsynt? Hur skulle det vara med några stora, smaskiga trippeljumbo örnägg? Du vill ha dem? Du vill ha dem? Gå och ta dem! Nej, snälla! McLeach satte en sele på Johanna och hissade ner henne till örnboet. Jätteödlan slickade sig om munnen när hon såg de perfekta gråaktiga äggen. Hon fick tag i ett och bet hårt. En tand gick av och klapprade mot marken. Ägget var hårt som sten. Hon slängde ner det för klippan. Där uppe började McLeach bli otålig. Johanna! Skynda dig och käka upp de där äggen och kom tillbaka på stört! Rappa på! Ödlan försökte bita ett annat ägg och sen ett annat. Men med samma resultat. Vanmäktig slängde hon alla äggen över klippkanten och lät McLeach sen dra upp henne igen. När hon hade försvunnit kröp Bernard fram från undersidan av örnboet. Okej, killar. Hon gick på det. Jag tror att kusten är klar. Bernard hade bytt ut äggen mot släta stenar. Han tog fram de riktiga äggen från gömstället då någonting kraschlandade alldeles intill. Tjejer! Tjejer, jag är här! Var är ni, mina små pullor små? Wilbur! Wilbur blev så rädd att han ramlade baklänges över klippkanten. Bernard gick försiktigt dit och tittade ner. Wilbur kom upp över kanten. Gör aldrig om det där! Oh boy! Oh, jag tar en massa fjädrar på det där. Wilbur, vad jag är glad att se dig. Hjälp mig lite med de här äggen, mast. Vänta lite. Vad katten gör du här uppe egentligen? Kidnapparen tog pojken och Jake och Bianca. Fröken Bianca? Fröken Bianca i fara? Oh! Nej men, det är ju förskräckligt. Vi måste göra någonting. Bernard, fly på sig, gömma sig under ett fågelbo när fröken Bianca behöver vår hjälp. Jag måste tala allvar med dig här. Wilbur, du måste söka i öknen efter henne. Jag spanar in kustlinjen. Wilbur, jag snackar lite med pullorna. Wilbur, va? Lyssna nu. Det finns några pullor här som behöver din hjälp. Säkert.
Bernard lutade sig mot äggen och log rart. Nej, vänta lite. Ta det lugnt, jag vet vad du tänker på. Och det är fel. Du får inte ens, nej. Se inte på mig, här var det nej, förstår du? Nej, jag tänker aldrig ruva de där äggen. Innan Wilbur han protesterade ännu mer var Bernard halvvägs upp för klippan. Wilbur kände på sig att han måste ruva äggen. Baskat! Jag måste bli mer bestämd. Ett nej. Hör du, sluta sprattla där nere! När Bernard hade hunnit upp till toppen hade lastbilen redan kört sin väg. Hjulspåren sträckte sig långt ut i ödemarken. Det skulle ta dagar innan Bernard skulle komma ifatt om alla. Han torkade sig i pannan och gav sig iväg ändå. I lastbilen tryckte McLeach gasen i botten. Ja, Johanna. Det ser ut som om turen äntligen bestämt sig för att vara med oss. Allting går som smort. Du kan inte göra så här! Du kommer att råka illa ut! Jag ska ta om för skogvaktarna var det finns! Jag glömde ju nästan. Vi har något ogjort som måste klaras av. Intressant, gumman. Johanna fnös förtjust när hon förstod att hennes husse var på väg mot krokodilfallen. I buren bak hade Joey krypet ihop mot gallret. Bianca klättrade upp på hans knä. Så ja, Joey. Vi får inte tappa hoppet. Bernard är fortfarande där ute. Just det. Om det finns någon som kan få oss ur klistret så är det gamle Bernie. Bra bluffat, tröken Bianca. Det var ingen bluff. Du känner inte Bernard som jag gör. Han ger aldrig upp. Bianca stirrade moloket bakom sig. Hjulspåren var långa och hennes hoppfulla min förvandlades snart till oro. Men Bernard var inte den som gav upp i första taget. Han tyckte att han hade sprungit i evighet. Utmattad och svettig tog han en liten paus. Då hörde han ett konstigt ljud. Någonting snarkade. Det var ett vildsvin som låg och sov alldeles intill. Bernard svalde och gick närmare. Ursäkta mig. Bernard slängde sig fram och tog ett stadigt tag i vildsvinens tryne. Han stirrade honom i ögonen. Hör på, jag har en lång väg framför mig. Och du ska föra mig dit. Och du tänker inte ställa till med något bråk. Förstått? Bra. Marsch. Vildsvinet gnydde ett ja. Och Bernard sprang upp för hans tryne och satte sig på huvudet. De gav sig av längs det långa spåret. Vid vägens slut fanns det en flod, vilket i sin tur slutade i ett vattenfall. När McLeach kom fram tog han ut Joey från buren. Han band fast honom med ett grovt rep. Är du klar då, pojk? Det är dags att du lär dig hur man fiskar krokodiler! De gillar när man använder levande bete. Och mer levande än du får man leta efter. McLeach hakade fast repet vid lastbilskranen. Sen svängde han kranen så att Joey hängde över vattnet. Inifrån buren kunde Jake, Bianca och Marahoud se det hela. De kunde se krokodilerna närma sig därunder. McLeach sänkte repet sakta, sakta. Just det, ungar! Matdags! Joeys skor droppade av vattenstänk. Krokodilerna väntade hungrigt och de fanns i en stor cirkel där nere. Joey sparkade förtvivlat, men plötsligt stannade kranen och bilmotorn. McLeach blev urarg och försökte få igång motorn. Vad helskotta pågår här? Johanna! McLeach fick syn på ett litet djur som killade runt förarhytten. Han hoppade ner från kranen och kopplade Johanna. Visste du att det fanns ett vildsvin i min bil? Gjorde du det? Det fanns ett vildsvin i min bil! Så sluta fjanta omkring och gör ditt jobb, din fyrbenta pyton! Johanna sprang efter inkräktaren. McLeach tittade in i förarhytten. Startnyckeln var borta. Vart tog startnyckeln vägen? Måste finnas här någonstans. Den kan inte bara gå till väg av sig själv. Det är någon som försöker lura mig! Det osar råtta här. Inte råtta, men väl en mus som gömde sig under gaspedalen. Det var Bernard. Han hade hunnit dit i sista minuten. Han tog nycklarna och hoppade igenom ett hål i bilgolvet. Han sprang runt ett av hjulen, men kom ansikte mot ansikte med Johanna. Hans hjärta slog våldsamt. Men han lyckades rädda sig under bilen. Sen sprang han ut mot buren. Bianca tog Jake i armen. Titta!
är det Bernhard? Det är inte sant. Vilken sprinter! Bianca! Jake! Ta emot! Jake och Bianca lyckades fånga nycklarna. Men när Bernhard vände sig om såg han att Johanna kom i högsta hugg. Hjälp! Johanna jagade Bernhard runt. Bianca och Jake försökte få upp låset. McLeach tog sitt gevär. Han vände och siktade på repet som Joey hängde i. Ja, är man smart gör man på ett annat sätt. Andra kulan träffade repet. Den skavde det så att det bara fanns en tunn tråd kvar. Joey svängde fram och tillbaka över floden. Kompis. Det här är vad jag kallar skoj. Bernhard såg McLeach sikta en gång till på repet. Nu fanns det bara en sak för honom att göra. Han samlade mod till sig och sprang mot McLeach med Johanna tätt efter sig. Bernhard sprang emellan McLeachs ben, över klippkanten och klamrade sig fast i en gren. Johanna störtade mot McLeach och de båda bovarna föll ner i floden. Johanna! Johanna! Din dumma ödla, gå ner från mig! Gå ner! Försvin! Försvin! McLeach använde geväret för att slå på krokodilerna som inte brydde sig om Joey mer. Men plötsligt så lämnade de McLeach och simmade bort. Där fick ni! Där fick ni som ni teg! Nu tänker ni ett för två gånger innan ni tampas med McLeach! Nej! Men krokodilerna var klokare än vad han trodde. De hade sett fallet bakom honom. McLeach såg det för sent. Försökte vända, men strömmen var för stark. McLeach åkte över och ner för fallet. Repet som höll Joey kvar i luften brast och han störtade ner i vattnet. Krokodilerna upptäckte det. Bernhard hade sett allt där uppifrån. Han dök ner i vattnet för att försöka rädda Joey. Men strömmen drog ner honom och förde dem över fallet. Det var bara fråga om sekunder förrän de plötsligt lyftes upp och flög på en örnrygg. Marahut. Marahut hade till slut befriats av Jake och Bianca. Örnen hade störtat ner som en pil med dem på ryggen och hade räddat pojken och Bernhard. Bianca och Jake log lyckligt mot Bernhard, som drog fram en plaskvåt ask ur fickan. Åh, Bernhard, du är fantastisk. Du är absolut dagens hjälte. Kära Bianca, innan någonting annat hinner hända, vill du gifta dig med mig? Bernhard, det är klart jag vill. Bernhard tog Bianca i famnen. Han gav henne en kärleksfull kyss. Marahut vände och flög i riktning mot sitt bo. Nere på marken, från varje träd och håla, hälsade de vilda djuren den underbara syren. En örn som hade en liten pojke på dess rygg och tre små möss i fullständig frihet. Okej, nu är det klippt. Nu sticker jag. Ja, men det är ju löjligt. Vi kan inte lämna mig ensam så här. Jag sticker! Jag sticker! Åh, oh, nej. Stanna kvar i skalet. Det är en order. Åh. Oh. Hej. Jo, men du är ju en ganska söt liten sak. Gullig, gullig, gullig. Åh! Ah! Oh!